Nu är det mitten av maj alltså, äntligen! Min köksträdgård kan man säga, den badar i vår. Hyfsat varma temperaturer på dagarna, ibland på nätterna. Det är lite soligt och härligt. Och mina växter, de skriker om att få bli utplanterade. Och det känns ju jätteskönt. Ja, förutom de allra mest värmekrävande växterna, de håller jag fortfarande skyddat ett tag till. Det här är ett prima lass med färskt gräsklipp i Skillnadens trädgård. Jag heter Sara Bäckmo och det här är ju avsnitt 3 i serien där ni får följa med min köksträdgård här söder om Växjö, odlingszon 3 i Småland, från maj till augusti. Och förhoppningsvis så ska det bli inspirerad av en grönsaksodling med jättemycket mat i. Vi ses ju en gång i veckan och under den vecka som har passerat nu så har det faktiskt hunnit hända en hel del. Det har blivit lite mysigare temperaturer som jag sa, vilket har gjort att jag har börjat att plantera ut en del grejer. Jag fortsätter att så eftersom jag vill ha saker att plantera ut sedan också. Jag vattnar mycket, jag har jobbat med att gödsla mina land. Jag täckodlar saker och det händer liksom grejer hela tiden. Jag försöker jobba lite pö om pö för att hinna med så mycket som möjligt. Men jag accepterar också att man faktiskt inte hinner allt som man önskar i en hemodling. Man får lära sig liksom att se det som man hinner med och inte bara fokusera på det som inte blir gjort. Det är faktiskt en väldigt bra taktik. När det gäller liksom det dagliga arbetet och saker som jag gör och tips och tricks om hur jag odlar och sånt där, så är mitt tips till dig att alltid titta på www.sarabackmo.se där jag driver min blogg och skriver artiklar och ja men du vet, recept och allt möjligt som är kopplat till det som händer och sker i trädgården varje dag. Så är det något du undrar över så kikar du alltid där och använder sökfunktionen som finns i menyn. Så kan du söka på någonting som du undrar över. Gräsklipp finns det en hel del skrivet om till exempel. Det är ett av de bästa materialen för kretsloppet hemma i trädgården. Och det gödslar jorden jättefint. Så. En av alla saker som jag har gjort och känner mig väldigt nöjd med är att min praktikant och jag, vi har rensat en liten kant, en liten remsa som har, ja vad ska man säga, jag har utökat mittenkvarteret och fått lite mer yta att odla. Så det är rensat och det är gödslat och planterat med jättefina kronärtskocksplantor, sallad, stjälkselleri, koriander som är en av mina favoriter och också massor med sommarblommor.
Och om du vill ha tips just på samplantering och veta precis hur jag har gjort här så finns det ett av alla inlägg och artiklar då på sarabackmo.se, så kan du läsa precis om hur jag har gjort och få tips om samplanteringar där. Och kronärtskocka är ju en magnifik växt att samplantera. Den är kunglig i köksträdgården. När jag för första gången började odla min köksträdgård, då trodde jag att det allra mesta i en grönsaksodling såddes på plats i landen. Så kanske det är för en del, men så odlar inte jag. Det är faktiskt bara en bråkdel av alla tusentals växter som jag odlar under en säsong som är just direktsådda på plats i landet. I första hand sår jag morot och andra rotsaker direkt i jorden på växtplatsen samt en del grönsaker från sådd ute på vintern, men annars är allting förodlade plantor. Det är ju såklart knöligare att odla växter som man sedan sätter ut i landet. Det hade ju varit enklare på ett vis då bara panga ut liksom rubbet som frö. Men eftersom vissa grönsaker dels har väldigt lång utvecklingstid och dels är känsliga för kyla, så är det en bättre idé faktiskt, tycker jag, att förodla och lära sig förodla på ett bra sätt. Och det här med att förodla och driva fram plantor i förväg och sen plantera ut, det har många namn. Förkultivera, förodla och så vidare och så vidare. Och det är liksom som en hel konst inom odling som jag tycker är väldigt rolig och det är kul att göra. Det är en utmaning liksom hela tiden, men det ger så himla fint resultat. Och inte minst precis nu som jag gör, att jag sätter ut liksom mixade rabatter överallt. Och då kan jag på ett mycket bättre sätt, tycker jag, du vet, nästan som måla med växterna. Att man har ett batteri av plantor som man kan hämta och sen sätta ut där man för tillfället tycker att det passar. Liksom istället för att det bara är en bädd, pang med just en sort. Och så är det en annan bädd med något annat. Så då kan man plantera saker och ting så att det blir tätt och välfyllt och ser väldigt praktfullt ut. Det tycker jag är kul. Och det här är ju då kronärtskockor. Det här är en sort av kronärtskocka som heter Green Globe. Och den är jättevanlig i vårt klimat. Alltså fröerna finns hos nästan alla fröbutiker. Och var inte orolig för att odla en sån här vanlig växt. För just den här kronärtskockan, den trivs så otroligt bra i vårt svenska klimat. Och den ger skörd, alltså banne mig varje år. Den har stora, fina, runda, gröna, nästan taggfria kronärtskockor som man kan skörda på under en ganska stor del faktiskt av sommaren. Givet att man har många plantor. Och kronärtskocka odlar vi ju för att skörda. Det är själva knopparna kan man säga på växten. Om de inte skördas så går de i blom och då blir det som en jättestor lila tistelväxt. Och den här växten den blir ju liksom stor i omfång.
Och så har den här läckra silvriga bladen och den är jättevacker att plantera tillsammans med andra grönsaker och med sommarblommor. Så jag har med mig lite sallad och lite lök och andra blommor sen som jag ska plantera här vid. I min köksträdgård är det viktigt att fortsätta så långt in i sommaren och det är ju för att växtplatserna ska vara välfyllda hela tiden. Det allra mest klimatsmarta och rikgivande i odlingen det får vi om vi odlar maximalt på de ytor vi har medan vi kan. Och nu i maj sår jag till exempel de värmekrävande grönsakerna som utvecklas snabbt från sådd till utplantering och också till skörd. Bönor, gurkväxter och majs. Alla passar jättebra att så nu i maj i jordblock till exempel från Soilblocker. Ja, men vad är då Soilblocker undrar du förstås. Har du inte sett en Soilblocker förut så kanske det här inte riktigt hänger ihop så jag ska försöka förklara för dig på ett bra sätt. Soilblocker är ett redskap som används för att trycka ut jordblock. Och de här jordblocken de håller ihop utan att det är någon plast eller något annat som så att säga omsluter själva jorden. Så med det här redskapet så kan man trycka ut jordblock som sedan ställs på en bricka och i de jordblocken kan man så eller plantera. Och det gör det väldigt enkelt för oss som vill odla men på ett lite mer fritt sätt utan att behöva vara bunden till krukor, olika tråg och sådär och framförallt plastprodukter. Att helt enkelt trycka upp mängder med små smarta block att så i. Så man sår i blocket, sen sätter ut direkt i trädgården, alternativt planterar om i ett större block eller en kruka om man vill så. Jag har de 2 varianter som jag använder mest i min odling. Och det här är en liten som heter Mikro 20. Den pluppar ut 20 stycken pyttesmå block och den passar jättebra till små fröer. Jag använder den ofta tidigt på säsongen. Nästa variant är en storlek som heter Mini 4. Och den använder jag för att så lite större fröer, framförallt nu senare på säsongen. Och den är jättebra nu till majsådderna när jag sår bönor, majs, ärtor, alla gurkväxter och liknande. Och jag tänkte bara göra en snabb genomgång här för att följa med och se hur jag jobbar med det här redskapet och förhoppningsvis få lite inspiration också till din egen odling. För det är ju fortsatt så att i maj och juni så gör vi en hel del sådder av sånt som ska ut ganska sent i köksträdgården som inte tål minsta lilla kyla. Och där hör till exempel då bönorna. Men jag tog med mig en låg märgärt. Det är en sån här grön ärt som man annars köper i frysdisken. Och sen har vi en hög dito också. Och det här såg jag ganska mycket av och därför passar det jättebra att göra det i de här jordblocken. Jag har med mig en hink med vanlig planteringsjord. Det går jättebra att använda urnjord till de här kraftiga fröerna också. Från påsen har jag bara dundrat i det i en hink och jag har öst på vatten. Och det jag gör nu det är att jag bakar, knådar den här jorden. Det är lättast att göra om man inte har någon handske på sig. Så att jorden blir rejält fuktig. Och den ska vara så fuktig jorden att man kan krama ur vätska ur den. Då är det lagom. Är den torrare så håller inte jordblocken ihop. Det måste vara mycket, mycket vatten i. Det här kan vara lite svårt att få till. Och därför är det viktigt att man känner lite grann på jorden. Och lär man sig snabbt hur det ska kännas. Sen häller man över jorden i ett tråg om man tycker att det är mer lättarbetat. Man kan ju göra den här degen i en vanlig tråg med platt botten också. För att det ska bli lite lättare att visa så häller jag över allt här.
Sen har jag med mig ett tråg med platt botten. Och här ska jag lägga mina jordblock helt enkelt. Jag har en teknik när jag gör mina jordblock som innebär att jag håller på ett speciellt vis det här redskapet. Så kika gärna särskilt på det, för då blir det väldigt effektivt och lätt att göra. Så jag håller det lite så här med 2 händer och så ner i tråget och liksom föser redskapet framför mig. Och sen kör jag fram och tillbaka med det så här i min bytta samtidigt som jag trycker ner det i botten på tråget. På det sättet matas jord in underifrån. Det är viktigt att man trycker till så att det är väl packat. Torka bort lite överflöd. Och därefter sätter redskapet på brickan. Trycker ner samtidigt som man lyfter upp den här bygeln. Och då trycks alla de här jordblocken ut på en rad. Inuti det här redskapet så sitter det just nu en liten kub som en insats. Den kuben motsvarar i storlek den kub som trycks ut från det här lilla redskapet. Det betyder att om jag gör en massa såna här små, riktigt små block och sår någonting i dem. Nu trycker jag ut dem bara för att ni ska få se här. Storleken då på det här lilla blocket, det motsvarar hålet som insatsen till den större soilblocken gör. Så vid omplantering av växter som är sådda i det här lilla redskapet eller jordkuberna från det, så är det väldigt lätt att omplantera, för man tar sin kub och stoppar ner det sen i den större kuben. Et voilà! Så är omplanteringen färdig, och det här är väldigt, väldigt fiffigt. Jag vet att ni har väldigt mycket frågor om detta. Hur de här jordblocken kan hålla ihop och hur det funkar och så. Men någon har verkligen tänkt till med det här redskapet, och det är format på ett väldigt finurligt sätt. Så ja, jordblocken håller ihop, och ja, det utvecklas väldigt, väldigt bra i dem. Så nu ska jag bara fylla upp hela det här brättet innan vi får göra själva sådden. Som du ser nu så sår jag ärtor med 3 ärtor i varje block. Och så här gör jag också när jag sår ärtor på friland. Jag har sått gråärtor och blåärtor ute på friland redan. Och då sår jag alltid 3 ärtor i varje hål. Och här blir det 3 ärtor i varje block. Ger en kraftig fin planta, mycket skörd på liten yta. Underbart. Och det här är 2 stycken högväxande sorter som jag odlar tillsammans. Alderman och ska vi se, Champion of England. Det finns många fina märgärtor att odla, och här har jag en låg variant som bara blir 75 cm hög som kan odlas på andra platser, och den heter Ambassador. Skriva upp detta också så jag inte glömmer bort. Men kom ihåg det, 3 ärtor i varje block eller varje plugg.
Och när ska man då så sina ärtor? Ärtor, bönor, majs och gurkväxter sås 2 till 3 veckor bara innan utplantering. Det vill säga, vill du plantera ut första delen av juni, när järnnätterna, sista frosten har försvunnit, så är det sådd nu i mitten av maj som gäller. Helst inte tidigare än så, för då får man långa rangliga plantor som man inte klarar av att hantera. Så det här blir kanon. Gud, det är ju ett litet pussel alltså att få plats med någonting här inne nu, men det kommer att bli bättre. Ärtor är ju dessvärre extremt begärligt för möss. Så de måste stå någonstans där möss inte har tillgång. Så himla läckert och roligt att få lov att göra såna här stöd nu till ärtor och bönor och andra växter som ska klänga. Jag hade tänkt antingen att det blir mina höga märgärtor här eller en kokböna som heter äkta tranbär som är så himla läcker. Jag ska sätta lite extra ris här nu så att de kan klänga riktigt bra när de planteras ut sen. Nu är det som sagt de sista dagarna när det kan bli lite frost i prognosen, och då gäller det att inte vara för snabb med att sätta ut. Men sen ska allt ut på en och samma gång och då blir det ju superhärligt. Så ha lite is i magen. Glöm inte att titta i väderappen i 10-dygnsprognosen hur det ser ut i ditt område. Och om det är lite risk för frost så väntar du med att sätta ut saker och ting. Fortsätt så, för du kommer behöva massor med plantor till köksträdgården, och i maj, början av juni så funkar det fortsatt jättefint att så både grönsaker och blommor med lite kortare utvecklingstid. Följ jättegärna arbetet i Skillnadens trädgård på www.sarabackmo.se. Sök efter tips och inspiration till din köksträdgård. Och så ses vi igen nästa vecka. Och då hade jag tänkt att vi ska vara i grannkvarteret och titta till morötter faktiskt. Ha det så gott. Hej då!